Idag blir det en tekniklektion. Tekniklektion nummer 5. Och vi ska syssla med strängväxling. Alltså att byta sträng mitt i en snabb låt kan ju vara problem. Det är alltså en kombination av stråkföring och strängväxling. Strängväxling, det är ju... när man byter sträng. Och då ska vi titta på några övningar som man kan göra för det. Vi börjar med lös sträng. Och då kan du hålla där om du vill. För att slippa tänka på det. Vi kan koncentrera oss på stråkens rörelse. Man tror ju att strängväxling är någonting som händer här. Och det gör det ju. Men egentligen så händer det här ute. Handens rörelser. Så nu ska vi göra en strängväxling där vi rör handen i höger varv. Jag väljer mittensträngarna, D och A. D, A, D, A, D, A bara. Och då tittar du på handen och försöker få den att göra en cirkel. En rund och fin cirkel. Ellips. Okej, åt andra hållet en ellips åt det hållet. I början så vill man titta här. Men efter en stund börjar jag titta på hand. Nu ska vi göra en liggande åtta. Runda glasögon. Så där. Då har du 4 stycken strängväxlingsövningar. Och när du kan dem på lös sträng så här, då ska vi göra det lite svårare genom att lägga en melodi. Och då måste vi ha en melodi som bara har 5 toner för att få plats på en sträng i första läget. Och då väljer jag gubben Åk. Björnen sover heter den också.
Och så använder vi den melodin och gör samma. Högerhands rörelse. Cirkel i höger varv. Eller ellips kanske. Samma rörelse åt andra hållet. Samma sak med liggande åtta. Och samma sak med glasögon, runda glasögon, John Lennon glasögon, Einstein tror jag också hade sådana. Har inte med det här att göra, men... De är långa tonerna i den här melodin. På vissa ställen. Då får man ligga på A-strängen. Och försöka behålla den här lilla, om vi säger att vi har den cirkeln här då, så har vi. Man ligger kvar på A-strängen bara och behåller den här. Om man gör en cirkel då mellan D och A, D, A, D, A, D, A, och så blir det bara A, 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 A. Man gör cirkeln mindre bara. Okej, glasögonen. Alltså med bara lösa strängar, cirkel, cirkel, liggande åtta och glasögon. Så. Och det här med teknikövningar kan ju verka tråkigt, men jag lovar dig att om vi säger att du har en halvtimme på dig att öva, lägg 10 minuter på teknikövningar. Och resten på låtspel.
så kommer du att upptäcka att ditt låtspel blir bättre och bättre. Och du slipper liksom att låtspelet hindras av bristande teknik. Det är bara dumt. Ja, det är tips. 10 minuter teknik, 20 minuter låtspel. Okej, vi ska ha en låt idag också. Och då har jag valt en schottis från Idre. Och det finns en hel drös, det finns då 5 stycken. Jag tror det är schottis från Idre nummer 1, 2, 3, 4, 5. Och sen, ja, så var det ju. Spelmansförbundet utlyste en tävling att komponera Idre schottis nummer 6. Nu måste jag skryta, det var en elev till mig som vann den tävlingen. Men Idre schottis nummer 1, D-dur. Ungefär så här. Stråkföringsmässigt så var jag nog lite inkonsekvent, tror jag, kändes det som. Och det är för att jag har inte övat på den här låten, utan jag bara kom på att jag ska spela den nu. Och då blir det liksom att gammal stråkföring och ny tank kolliderar. Så att den här borde jag öva på. Men vi tar den sakta ändå, ton för ton. Thank you.
som är uppmärksam märkte nog att jag kom lite fel med stråken där. Slut. Men... Okej, det är D-dur och så överraskar den i andra reprisen med helt plötsligt D-moll. Det är som är liksom grejen i den här låten. Okej, vi tar den en sista gång då. Det musikaliska problemet så att säga. Det är det som gäller. Vi ses när vi råkas.